Nu är det det att alla samman går på. Nu är det att alla. Jaja. Nästan fjolsöker du något gott. Vi är mitt jollekusen och nu standa allt samman och fighter. Allt och fighter. Passa allt med. Och vi synkar detta samman. Maj helgen. Synkar med mig. Yes, yes, yes.